Anders. Jag skulle jättegärna vilja lära mig mer om stakning med frånskjut. Anders, det här med stakning med frånskjut, vad säger du om det? Det är en väldigt användbar teknik egentligen, där det går lite svagt upp för eller där det går tungt på platten och varierar sig lite med. Och det är en kombination av både diagonal och stakning egentligen. Så att dels gäller det att tänka på de viktiga sakerna i diagonalen med tyngdöverföringen, att man får ner fästvallan i snön ifrån sparken. Mm. Och sen i stakningen att man verkligen får med de starka bollmusklerna i draget. Nu försöker vi fokusera på tyngdöverföringen så vi får fast skidan i frånsparken. Sen att se till att få med de starka magmusklerna i stakrörelsen och komma över stavarna ordentligt. Ja. Och sen få en bra pendel fram där man får ner lite extra kilo i backen och få tajmingen bra. Och så trycker man ifrån precis när händerna passerar kroppen egentligen så. Just det, okej. Okay. Ja, vi testar lite. Vi provar. Bra. Ser du här? Släpper iväg armarna lite mer bakåt och så får en fin pendel fram.